Björn Rydvall heter jag. Vad skulle sammanfatta mig själv snabbt, så för det första så är jag ju, det är det viktigaste, som är numera pappa. Men jag är ju till vardags, jag jobbar som konsultfirma som är utbildad civilingenjör i miljökemi, så jag är ju som inte idrottare på heltid, utan tvärtom är det vad jag gör på min fritid, men en väldigt stor del av min fritid. Så att jag har väl under rätt många år, 15 år tillbaks ungefär, hållit på med långloppsskidåkning. Och det som framförallt har tagit upp väldigt mycket tid är ju då det som vi kallar adventure racing. Det här, alltså idrott har ju varit mitt liv, liksom, det är det jag hållit på med merparten av mitt liv på fritiden. Och det här är ju några år sedan. Ja, men det var så där det började för 25 år sedan kanske, styvt. Så här ser det ut 25 år senare. Fortfarande med karta hand. Det är en bild från en tävling på i Sydafrika som var väg på för några år sedan här. Långloppsskidåkning gissar de flesta vet vad det är. Jag har åkt 13 Vasalopp tror jag, och massor av loppen här i Västerbotten och även en del långlopp ute i Europa. Tycker jag är jätteroligt. Det som kanske färre känner till, det är det som då som där vi har lyckats ta VM-medaljer då, adventure racing. Är det någon som känner igen det uttrycket överhuvudtaget? Ja, men kolla. Ja, men vi tävlar i lag. Tävlingarna pågår någonstans från korta tävlingar 4 dygn ungefär, så upp till en vecka. Och vi tävlar ju då liksom dygnet runt, kan man säga. Vi sover lite grann, men det vi sover, det är så, då rullar klockan liksom. Så det är som en jättelång orientering, kan man säga. Fast inte bara till fots då. Det är vandring på olika sätt, löpning. Det här är då från Drakensberg i Sydafrika för några år sedan. Otroligt, man får 3000 meters höjd. Jättehäftigt område. Vi var 2014 så var vi på VM i Ecuador. Någon som kan se vad det är berg i bakgrunden där. Det är inte så himla lätt. Det är Cotopaxi. Så här är starten, gick på 4000 meters höjd. Och mitt sovrum ligger 3 meter över havet. Så det där var lite utmaning för oss. Vi har varit iväg, jag tror jag var 4 eller 5 gånger iväg i Abu Dhabi och tävlat. Det här är alltså mitt på dagen, det var jättevarmt faktiskt. Och väldigt dåligt med skugga. Det här var sista året vi var iväg där, och jag och den långa där är Robert Lindberg som också bor här i Umeå. Och sista gången vi körde den här tävlingen så var vi väldigt överens om att vi hade gjort det där nu. Det är få saker som är så stressande som att vara mitt i en öken utan vatten och inse att enda sättet att hitta vatten är att liksom ta sig fram till nästa, så att säga. Punkt där det fanns, vi fick ju liksom vatten utkört några gånger per dygn då. Men det här är ju som en situation som man som tur väldigt sällan hamnar i Sverige. Vi tävlar i cykel. Det här är från VM i Tasmanien för 6 år sedan. Där gick det väldigt fort. Året efter, när vi körde VM i Frankrike, gick det inte lika fort hela vägen. Men det är ju så här det kan se ut. Vi gjorde ett vägval på en cykling och just där var det svårcyklat. Och sen är det tredje stora momentet är ju paddling. Förflyttning på vatten, kan man säga. Här är från en tävling uppe som gick mellan Sverige och Norge. Eller Norge till Sverige för 5-6 år sedan. 6 år sedan. Det är Akkamassivet i bakgrunden. Så paddlar på Sorvadammen. Det här är faktiskt också, det här är faktiskt Västerbotten. Det här är uppe i, någon som ser var det är någonstans. Nej, det var inte så lätt. Det är i Vojmån, just nedanför Kittifjäll. En vårtävling där de hade, det var lite senare islossning än vad tävlingsarrangören hade räknat med. Som det kanske syns. Vi paddlade i Vojmån, men just där var det svårpaddlat. Här är vi i en annan del av Sydafrika. Ett år senare, nu var vi nere vid kusten. Där är, som tur var, sällan man hamnar i de där vågorna här i Västerbotten. Även med Bovihavet. Det är paddling till Fors. Där är VM-et tillbaka till Frankrike. Vi hade varit och tränat i Vindelälven innan. Trodde vi kunde det där. fick jättebra hjälp av en kille på Forsknäckarna som skulle lära oss att paddla Fors. Men han, ja, vi var väl inte helt komfortabla med det där. Om det kanske syns på kortet. Men vi tog oss ner till slut. Och så brukar de alltid slänga in lite rep.
tävling eller repmoment. Högt upp där kanske ser vi, jag har ingen pekar på något. Ja, ni ser några gula prickar högt upp på bilden där. Men det är jag och Robert på väg ner till fortsättningen av den här sträckan. Nej, men alltså för mig, Adventure Racing, det är ju ultimata lagtävlingen tycker jag. Och det är väldigt bra för en sån som jag som inte har bollsinne. Ändå få tävla ett lag. Vi gör ju allting tillsammans. Alla ska med hela vägen in. Och knäcker man en lagkompis är man borta liksom. Så att vi måste ju samarbeta och hjälpa varandra hela vägen. Och mycket av det handlar ju liksom om att liksom, det handlar om att hjälpa varandra. Det är inte kul jämt liksom. Och när man sovit på en vecka kanske vi sover någonstans mellan 8 och 12 timmar totalt. Inte per natt alltså, utan i totalt. Och då blir man ganska sur och grinig liksom. Och mycket av det handlar ju om att det finns ju mycket sätt att ta sig igen det här. En viktig regel i vårt lag har ju varit det att när man går där och tycker att det här, vad fasen gör jag här? Ja, liksom, det här ska jag aldrig mer göra om. Och jag tror alla tänker den tanken minst en gång per dygn i alla fall. Att det här får man göra sista gången. Då kniper man tyst om det. För liksom sånt som inte liksom för laget framåt, eller det som inte tillför någonting till gruppen, då håller man tyst. Liksom. Går man däremot och tycker att det här var det häftigaste stället jag varit på. Alltså gå på här på Drakensberg, solen skiner, vi är 3000 meters höjd och det bara var fantastiskt. Det är ju bra att tala om det för kompisarna, för de kanske inte går och tänker just så. Men liksom sånt som driver gruppen åt rätt håll och som peppar oss, det är det som ska ju fram. Och det som inte för oss framåt, det får man ta efteråt liksom. Men lika mycket handlar det om att alltså under en sån här tävling så är ju då att det händer ju jättemycket saker. Och det är väl, vissa saker blir ju bra och vissa saker blir inte alls så bra. Som vi såg i början, vi går ju runt med en karta i handen. Och det är inte alltid man tolkar den på rätt sätt liksom. Speciellt inte på ställen där. Vi var i Kina nu i våras och kartorna var... Vi var i Kina, men det var ryska kartor som de tog fram när de skulle invadera Kina, eventuellt under andra världskriget. Och sen dess hade ingen gjort någon av de där kartorna. Det är sant. De var från 40-talet. Och det har hänt en del där sen dess. Även om förvånansvärt bra höjd, alltså höjdprofilen var väldigt bra med tanke på vad som fanns då. Nej, men det blir ju fel ibland. Och ibland så liksom saker går sönder och man hamnar tokigt och man blir trött och det händer jättemycket. Men det är väldigt lätt att fokusera på det som drabbar mitt lag. Alltså när vi har gått 2 timmar åt fel håll på helt fjäll, vilket har hänt. Så är det ju liksom, det gäller att komma ihåg att det är inte så att de andra bara cyklar på en asfaltsväg bredvid och allting bara går ner för spacke och med vind. Utan det brukar ju som jämna ut sig oftast rätt bra. Och just det här att liksom fokusera på det man kan göra någonting åt, det vill säga det som ligger framför oss. Och bara, alltså, det är liksom, de brukar ju skoja om den här 0-0 liksom. Även man ligger under med 0-6 i halvlek så får man ju lämna det och så tar man en ny halvlek liksom. Om man ska ta de som håller på med bollidrott. Nej, men just det här liksom att inte älta de misstag vi har gjort utan försöka liksom bara släppa dem. Visst, det var ju förbaskat surt, men vi kan inte ändra på det just nu. Vi kan ju bara ändra på det vi har framför oss. Det är någonting som jag tror är gemensamt för de lag som är duktiga på det här. Att vi verkligen klarar av det. Att liksom fokusera framåt. Och det var ju någonting som jag har fått träna lite väl mycket på kanske på slutet. Kan man säga. 2015, det är inte så jättelänge sedan. Här är starten på Vasaloppet. Det är ju inte lätt att se, men han som sticker ut handen genom stängslet där, det är jag. Jag tror aldrig att... Det är få som har haft en sämre start på Vasaloppet än vad jag fick den gången. Hade jag fått ändra på någonting så hade den personen som skulle dra ur sprinten till startgrinden hade gärna fått göra det. Kan man säga. Han som står bakom mig trycker ju in mig, men det står ju liksom 200 personer bakom honom och trycker honom in i... Ja. Det blev inget bra helt enkelt. Hälften av startfältet blev kvar när starten gick. Så jag hade en jättebra startposition kan man säga. Jag stod först. Men den blev ju inte så bra när inte grinden åkte upp. Så där började mitt Vasalopp 2015. Men faktum är att när jag kom fram till startbacken. 3 kilometer, vad är det? 1,5 kilometer över startgärdet. Då hade jag glömt det där. Och i mål var jag 17:e man.
Och det där var ju liksom, det var mitt absolut bästa Vasalopp. Och det var prestationsmässigt ska jag väl hålla det som min absolut bästa prestation. Alltså rent idrottsmässigt. För jag hade en bedrövlig start. och jag lyckades fokusera. Jag tänkte inte på det en enda gång. Det här var ju ett ganska tungt 40 år. Så det tog väl, så det tog 4,5 timmar kanske. Jag kommer inte ihåg. Men det var en långsam tid i alla fall. Men alltså under de 4,5 timmarna så hade jag inte en tanke på att jag satt fast som en ful fisk i startgrinden. I början av samma dag, liksom morgon. Jag tänkte inte på en enda gång. Jag funderade på det efteråt. Så att det här var ju liksom här, idrottsmässigt så lekte ju livet efter det här liksom. 2 veckor senare så ska vi åka Birkebeiner i Norge. I det här emellan han jag var på jobbet 2 veckor. Men alltså idrottsmässigt så var ju då, ska vi väg till Norge. Åka Birkebeinerrennet som är det norska Vasaloppet. Ska jag vara helt ärlig så kände jag nog det på morgonen att jag inte var riktigt kry. Men man har åkt. Det är långt dit till Rena i Norge. Och norska vägar går inte fort. Det är en förbaskat lång resa. Och när man väl var där så blev det ju som att ja, jag startade och kände efter. Jag gick i mål, dyngförkyld. Kände inte under loppet men på vägen hem så blev jag jätteförkyld. Var inte med det. Ja, jag var dygn, fick en rejäl låg influensa i 2 veckor och missade väl lite bara tävlingar och var ju borta från jobbet och ja, men som alla har väl varit förkylda liksom. Men när jag väl blev frisk från det där så jag tänkte inte så mycket på det, men jag började dricka väldigt mycket vatten. Och gick och kissade på jobbet och gick och drack vatten och törste som rackaren. Åkte, det finns en tävling uppe i mellan Hemavan och Ammarnäs med Kungsledarrennet. Ett skatelopp som åker 2-2. Det är den gången på året jag åker skate, ska jag säga ungefär. Så jag åkte med min sambo. Det gick ganska bra fysiskt. Jag var jättetörstig. Det var jag kommer ihåg från de här veckorna, jag bara drack vatten. Så var jag nere och min pappa är läkare och så var jag nere och käkade lunch med honom och skulle på någon lördag. Och så råkade jag nämna det där. Att jag var som törstig. Men annars mådde jag jättebra. Jag hade sprungit långt dagen samma morgon och var nere och hjälpte och käkade lunch där bara. Kände mig fullt frisk. Och han var ganska påstridig så att det slutade med att jag var på vad heter det nu? Primärvårdsjouren heter det väl, på Ålhem. Och lämnade ett urinprov några timmar senare. Och där blev jag ju kvar kan man ju säga. Så från att liksom ha sprungit 3 timmar på morgon. Backat in en släpvagn full med skrot på parkeringen på sjukhuset eller på Vålhems vårdcentral. Så fick jag fråga om jag behövde ambulans. Jag var driven med mig liksom. Jag kände inte, men då, blodsockret var ju skyhögt. Så att jag kom ju liksom inte vidare. Jag fick samma och fick packa upp kläder och jag blev kvar på akuten halva dagen. Det är liksom en liten parentes man kan säga att kommer man in som hyfsat vältränad på akuten och tror att och stressar över ett blodsocker. Och så hamnar man på hjärtintensiven. Då önskar man att den här, om nu pratar om teknikutveckling, så är det gärna sett att de EKG som jag hade gjort när jag opererade axeln innan hade varit tillgängliga för akuten. Där jag ju sluppit var 4 timmar på hjärtintensiven för de trodde att jag hade hjärtfel. Men för de datasystemen pratade inte med varandra. Så det gick inte, jag visste ju om att mitt EKG inte såg så bra ut, men det gick, ingen kunde få fram det EKG på en lördag. Så att efter 4 timmar på hjärtintensiven så hamnade jag på hjärtat. Ja, på observation för hjärtat så hamnade jag i alla fall på medicin och blev kvar där då i 4 dygn tror jag. Så det var ju liksom ridå ner. Man ligger där i en sjukhussäng hur mycket tid som helst. Jag mådde fortfarande bra liksom. Förutom att jag inte fick göra någonting. Fick lära mig liksom, och låg och googla. Gör inte det när jag blir sjuka. Det är inget bra. Så börjar man titta på först alltså diabetes är ju en dödlig sjukdom liksom. Det är ingen snack om det. Så man, det var ju förkortad livslängd, tappa synen. Amputera fötterna var ju väldigt vanligt. Så det var ju inget kul. Det var inga roliga dagar där. Och men sen så ser jag ju liksom man börjar läsa på det. Det är 50 000 svenskar som har diabetes typ 1. Jag antar att alla här kan skilja på typ 1 och typ 2. Det är ju, båda är hemska sjukdomar, men det är inte samma sak liksom. Innan jag drabbades av det här, för mig var det en ungdomssjukdom, en barnsjukdom liksom. Jag hade inte en tanke på att man kan få typ 1 diabetes som vuxen. Nu vet jag det. Det vet säkert ni, men jag visste det inte.
Nej, men så, jag, så en månad efter det här, liksom, så det var väl inte ett av mina roligare, min roligare period i livet här. Nu drog jag igång något snickeriprojekt hemma på gården bara för att liksom rensa tankarna och sådär. Men och så börjar man ju ringa runt. Jag har ju kompisar som har elitskidåkare som har typ 1 diabetes och frågar runt. Och det enda man hörde var ju hur svårt det var. Liksom. För det är ju inte lätt. Liksom. Och det var ju det här som kom upp. Ska man skita i det här nu då? Jag har ändå hållit på med det här så himla länge. Liksom. Ja, men jag har ju fått åka massa skidor. Jag har fått vara 17 på Vasaloppet. Jag menar, visst, det är ju jättemånga som åkt mycket bättre än så. Men för mig var det ju en jätteprestation. Liksom. Det är ju inte så stor chans att jag kommer lyckas med att slå den någon gång. Det hade kanske inte varit även utan diabetesen. Men definitivt inte nu då. Men då har jag en väldigt nära vän som hon drabbades av ett hjärtfel för 10 år sedan ungefär. Så jag pratade mycket med henne, för det är ju trauma båda två, fast på olika sätt. Och så sa hon, var väldigt påstridig liksom, att nej, du ska inte sluta nu. Liksom. För att om jag inte provar nu, då kan jag inte prova sen. Liksom. För att om man ska börja om 5 år och få för mig att jag vill testa, då kan jag idrotta som diabetiker. Då har jag ju liksom skapat mig så många andra motstånd på vägen dit. Antagligen så har jag ju tappat, jag vill ändå hyfsat vältränad då. Liksom. Ska börja om 5 år, men då ska jag börja om det också. Alltså om det någon gång jag ska prova så är det med att jag får så få motstånd som möjligt. Så hon övertalar mig liksom att ja, men du måste ju prova. Om det går så får du välja själv sen om det är värt att försöka fortsätta eller inte. Och då... Så blev det liksom. Jag stannade att liksom, nej, men nu var vi tillbaka till den här multisporten. Liksom. Nu är det okej. Okay. Antingen så ältar jag liksom att om inte det här hade hänt. Men jag har ju inte det alternativet nu. Antingen så provar jag att fortsätta åka skidor som diabetiker eller så skiter jag i det. Jag har ju valet att åka som icke-diabetiker. Det hade jag ju tyvärr inte. Så att ja, jag börjar som prova mig fram kan man ju säga. Och det är inte så himla lätt. När man förutsättningen ändrats. Jag vet inte om ni känner igen en sån där mätare. Det är ju en blodsockermätare som alla diabetiker har någon som variant. Så att i och med att min kropp slutar tillverka insulin så måste jag ju tillföra det. Varenda gång jag stoppar in med socker så ska jag ju kompensera det med någon typ av med insulin då. Och försöka hålla en jämn nivå. Och det är ju som för alla andra. En sprut, minst en eller två långtidsverkan om dagen och så varje gång man äter lunch eller middag eller vad det nu man var. Men det är ju det här liksom. Okej, hur mycket ska jag spruta in då? Och i teorin, ja visst man ska lära sig räkna kolhydrater. Men det kan säga att det är ju väldigt långt ifrån hela sanningen liksom. Det är ju verkligen hur mycket har jag rört mig, hur är jag stressad, vad åt jag innan. Och det är jättemånga parametrar som styr hur mycket insulin jag behöver ta. Man får ju sticka sig i fingret, göra en kvalificerad gissning, äta. Och sen ska man ju då föreslå att man ska ta ett nytt stick 2 timmar efteråt och så följa upp det. Och det går väl, alltså det är inte lätt i vardagen, men på jobbet. Men det är förbannat svårt i ett skidspår, kan jag säga. Det är liksom så klungan kommer inte stå och vänta på mig om man vill sticka med fingret i halvvägs. Liksom. Nu hade jag sån tur... Alltså, om man nu kan få tur när man drabbas av en kronisk sjukdom. Men hade jag blivit sjuk ett halvår innan så hade jag inte haft möjligheten att få tillgång till en sån här kontinuerlig mätare som jag fick. Så jag tror att jag var den första i Västerbotten, vad jag vet, definitivt första i Umeå som patient som fick tillgång till en sån här CGM-mätare som det heter. Och det är alltså en kontinuerlig blodsockermätare. Så istället för att sticka med fingret så har jag en nål nu som sitter i bukfläsket. Som jag då liksom bara kan mäta av. Så jag lägger en sensor mot, mäter av mitt socker och sen kan jag få ut en kurva. Och för mig var ju det här hela skillnaden. För nu kan jag ju, istället för att behöva sticka med fingret och sen få en siffra och sen försöka fundera 2 timmar senare eller en halvtimme senare eller vad man nu gör. Så kan jag liksom i farten läsa av dels var jag är någonstans men även vilket håll det är på väg. För man får en trendpil. Så jag får en pil om mitt blodsocker är hyfsat stabilt eller om det är på väg neråt eller på väg uppåt. Och framförallt så får jag ut ett facit.
Så i mitt fall då, när jag då började så smått börja träna igen, så kunde jag då få ut en kurva som visade mig liksom, okej, okay, här gick det åt pipan, eller nu går det åt pipan, men hur länge hade jag stabilt blodsocker? Eller antagligen som nu när jag står och pratar här, så antagligen har jag en skjuts upp precis när jag ställer mig på scenen av adrenalinet i en 15 minuter som sen sjunker ner igen. Och samma sak, står jag på det här startlinjen på Vasaloppet, så sticker ju mitt blodsocker skyhögt av bara stressen. Och sen ramlar det ner när man kommer igång. Och just att jag hade möjligheten att få ut de här kurvorna gjorde ju då att det fanns en chans att förstå sjukdomen. Helt enkelt. Eller mycket, mycket fortare. Så jag tror ju att det jag liksom knäckte på ett år hade tagit bra många längre tid om man inte haft den här möjligheten. Så här ser det då ut på, det här är från Nordenskjöldsloppet uppe i Jokkmokk. Bara här är ganska exakt ett år efter att jag blev sjuk då. Så då har jag den här mätaren vid kardbordet fastsatt på låret då. Och sen så kan jag då gå ner i fartställning, läsa av mitt blodsocker och så fortsätta åka. Ibland får jag lägga ner kalsongerna för den tål inte kyla. För att tina upp den liksom. Men skillnaden, även om det är inte så kul. Och jag menar, det är klart att det var mycket enklare att åka de här loppen utan den där på benet. Men om alternativet hade varit att antingen chansa på blodsocket, och det är inte så kul. Och det är inte så lätt heller. Men att stanna och sticka med fingret. Det säger sig självt att då är jag inte med att tävla längre. På det sättet som jag vill vara. Då. Så att hittills för mig nu då, kan man säga. Det är dels det här. Det är det här jag söker. Alltså, jag försöker få ett facit från mätaren. Och lära mig hur det fungerar. Och så försöker jag göra likadant. Vilket i mitt fall innebär att jag försöker. För mig är det mycket, mycket lättare att träna på morgon. Så att ofta så jag försöker ju om jag kan. Så nu har jag ju småbarn hemma. Så inte alltid. Men förutsatt att jag har möjligheten att använda morgon. Så jag går upp tidigt. Äter frukost. Äter ungefär samma frukost varje morgon. Tränar. Och sen får jag på jobbet. För det innebär att det är mycket lättare att få en rutin i det. För har jag sovit, ätit ungefär samma frukost, ja, men då vet jag ungefär hur mycket insulin jag behöver tillföra och hur länge det kommer hålla. Är det kallt ute får jag dra ner på insulinet. För det driver ju insulintåligheten. Är det varmt så måste jag höja min dos. Har jag tränat mycket dagen innan får jag sänka den. Men just det här, att hitta en rutin i det. Nog så viktigt har varit för mig att acceptera att jag fattar inte allt. Och visst, det är ju så att säga att om det är en dag av tre eller en dag av fem, jag försöker minska det där, men ibland funkar det bara inte. Liksom. Och försöka liksom att inte älta det för mycket. Försöka lära mig av det, men sen bara acceptera att ibland jävlas det. Liksom. Men kanske framförallt det här, liksom, att jag vet att, jag menar, jag vill inte dö förtid. Och jag vet att tränar jag håller igång, du kanske inte behöver hålla igång i fem dygn, men håller jag igång, så blir mitt blodsocker mycket stabilare. Det är jättesvårt för mig att hålla ett bra blodsocker om jag gör en lång flygresa. Om jag gör en sån här, ett dygn på flygplatser och flygplan. Det är jättesvårt. Träna liksom är igång. Det spelar ingen roll om jag fjällvandrar, är fantastiskt. Alltså, dag tre på en sån liksom lång tur. Eller räcker ens att gå på gården aktivt en helg. Då är jag nästan inte sjuk längre. Jag ska inte säga att jag kan dricka saft för att ta i, men alltså i praktiken så behöver jag behöver nästan inte tillföra insulin om jag har varit igång ett par, tre dagar i sträck. För att kroppen är så på hög varv liksom. Och motsatsen, sitter jag still eller har en infektion i kroppen så att jag inte kan röra mig, då är allting jättesvårt. Så det är ju så, träningen gör ju att jag mår mycket bättre. Nu ska vi inte prata om den psykiska, det skulle vara... Jag är ganska odräglig att ha hemma men fick röra mig också. Men framförallt, även blodsockermässigt ser jag att rör jag mig mycket så är mitt blodsocker mycket bättre. Tänkte avsluta med det där, för det är kanske det här också det handlar om. Det här är ju faktiskt, har ju varit en väldigt stor del av mitt liv och är ju är väldigt tacksam att det fortfarande kan vara en del av mitt liv. Det här är ju från VM på målgången nu på VM för 6 veckor sedan i USA. Ja, det syns kanske på bilden. Vi var rätt nöjda. Alltså just att få den här lagkänslan. Och få liksom, det här var min fritid sen jag var så där stor. Och med lite begränsningar, men det är fortfarande en del av min fritid. Tack!